I den här uppgiften så har jag en exponentiell modell som ser ut på det här sättet. Y är lika med f av x som är lika med en konstant c multiplicerat med en förändringsfaktor a upphöjt till x. Och jag vet det att när x-värdet är 0 så är funktionsvärdet y är lika med 2. Och när x-värdet är 1 så är funktionsvärdet här 3. Så jag skriver upp det och försöker bestämma hur den här exponentiella modellen ser ut. För att sen kunna bestämma värdet när x är lika med 2. Om jag sätter in x är lika med 0 och funktionsvärdet lika med 2 så får jag följande att 2 är lika med en konstant multiplicerat med a upphöjt till 0. A upphöjt till 0 det är alltid 1 så 2 är lika med c multiplicerat med 1 så c är lika med 2. Så då tar jag och skriver om min funktion f av x är lika med den här konstanten 2 multiplicerat med a upphöjt till x. Sedan så sätter jag in den andra punkten när x-värdet är 1 så är funktionsvärdet här 3. Så jag sätter 3 är lika med 2 multiplicerat med a upphöjt till 1. Och a upphöjt till 1 är ju detsamma som a så jag får att 3 är detsamma som 2 stycken a. Och dividerar jag med 2 på båda sidor här så får jag 1,5 är lika med a. Så då har jag bestämt vad lilla a är, alltså förändringsfaktorn. Och jag vet hur stort c är, den här konstanten. Då får jag f av x är lika med 2 multiplicerat med 1,5. Upphöjt till x. Och då sätter jag in en 2 här för att bestämma funktionsvärdet när x är 2. Så. Och så beräknar jag det här på min miniräknare. Så får jag det till 4,5.